Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. För 2 minuter sedan så spelade jag in den billigare varianten utav adventskalendern ifrån Kix. Och när jag säger att jag är taggad på denna så är det en understatement. Ni måste titta på den andra Kix-videon om ni inte redan har gjort det. Oh my goodness, jag har så höga förväntningar. Som vanligt, jag tävlar ut en sån här till en utav er. Jag kommer antagligen att köpa flera och tävla ut på min Instagram och sådär senare i höst. Men tävlingen för den här kalendern ligger nere i beskrivningen. Glöm inte bort att kika där. Och när ni förhoppningsvis, jag hoppas att den här är lika bra som den förra, så finns det också en reklamlänk nere i min beskrivning om ni är sugna på att handla. Det betyder att jag får lite provisioner i handlar och det hjälper mig hela hösten lång. Så idag ska vi alltså testa den här. Jag är orimligt taggad eftersom jag precis öppnade en så otroligt bra kalender ifrån Kix. Och nu har jag då lite högre förväntningar. Förra kostade 999, jag säger det då. Eller jag sa det då och säger det igen, det kan vara en av de bästa i år för prislappen. Och den här kostar lite mer, den kostar 1399 kronor om inte jag missminner mig. Och det betyder ju då att den här borde vara lite bättre, om det nu ens går. Jag vet inte, låt oss hoppas. Alltså låt oss hoppas, Kix har haft några av de bästa adventskalendrarna. Förlåt, jag pratar så svårt att jag sätter i halsen. Wow, i flera år och I am very excited about it. Så här ser det ut alltså, The Ultimates, det här är alltså lyxvarianten. 400 spänn ish, dyrare än sin kompis. Den här är röd. Personligen så måste jag säga att jag typ föredrar den här röda. Det är så jävla juligt och härligt, matchar min klänning perfekt, ska ni veta. Ja, det ser ni ju i och för sig. Så nu hoppar vi in och hoppas att Kix lyx adventskalender levererar lika mycket som lillebrorsan eller lilla syran eller lilla syskonet, helt enkelt. Och jag hoppas att ni är taggade med mig. Glöm inte bort att prenumerera om du inte vill missa adventskalender-videorna. För jag heter Margareta. Just nu så öppnar jag över 100 adventskalendrar för att hjälpa er igenom den här enorma skönhetsdjungeln. Och resten av året så gör jag skönhetscontent och lite annat roligt som vloggar och hit och dit. Så att jag hoppas definitivt att ni stannar på kanalen. Men nu slutar vi tjata och öppnar nummer uno. Uno ska vi spela. Oh no. Nej. Du vet att det finns, ah, Lord have mercy. Jag har ju inget pokerface, det vet ni om sedan alla år alltså, men det här, jag vill typ gråta, jag känner redan det. Jag känner att Kix vinner i år, jag bara gör det. Jag vet inte varför, men jag bara känner det. Och det börjar ju onekligen så på lucka nummer ett. För i lucka nummer ett så har vi märket Rose Ink, som är något enormt populärt. Det är deras Blush Divine Radiant Lip och Cheek Color i färgen Fox Glove, som har gått viralt på TikTok i månader. Det är alltså ett, det är ett crème rouge. Jag har inte testat en single product ifrån Rose Ink. Jag behöll ett rouge ifrån Rose Ink förra julen, kom aldrig till det. En av mina vänner ville ha dem, jag sa okej, ta den då. Och sen har det liksom inte blivit att jag har testat någonting från Rose Ink. Och här får jag nu chans nummer två och jag ska inte ge bort den här. Den här är så jävla mycket till magisen. Fullstorlek, alltså den här kostar. Nu gissar jag, för att jag, eftersom jag inte har testat märken så har jag inte exakt koll. Men det här är säkert 400-500 spänn. I första luckan. I am just saying. Lucka nummer två. I lucka nummer två så har vi en älsklingsprodukt. Det är från märket Murad. Det är deras, från deras hydration-serie. Och det är en AHA och BHA exfoliating cleanser. Det är en jättetrevlig och lite tinglig rengöring till ansiktet. Perfekt om ni har mycket orenheter eller textur i huden, för att den har då en exfoliering i sig. Löder upp i ansiktet, tvätta som vanligt. Låt löddet sitta lite grann innan ni sköljer bort det, så får ni en så fin och mild exfoliering. Lämna inte för länge och använd inte för ofta, så kommer du få fina resultat. Det här är inte en full storlek, men det är en 60 millare. Det här är ingen liten storlek, förstår ni? Det här är ingen liten travel size, det är typ en halv storlek. Och den här är så jävla bra! Jag får också notera att jag blev inte så här crazy först typ halvvägs in i förra Kix-kalendern. Men nu är jag helt crazy, mina förväntningar är liksom, de är här uppe. Jag kan inte beskriva med ord. Och jag sitter ändå på en barstol. Okej.
Ytterligare full storlek. Oh my god, Lord have mercy. Snälla. Det här är det är loose powder ifrån Beauty Act. Beauty Act är Kicks egna sminkmärke. Svinhög kvalitet. Det här har vunnit mina årsfavoriter. Det har vunnit mina såna här, vet, jag har såna här videor som jag vet, om jag bara får välja en enda produkt, om jag ska börja från början, om jag tappar hela min necessär, vad köper jag då? Det här är den genomskinliga translucent. Den finns också i en mörkare färg om du har en mycket mörkare hudton än vad jag har. Men det är ett genomskinligt puder, så det ska funka across the board. Jag har inte testat det på en mörk hud, så jag reserverar mig för det. Men Kix brukar vara ganska duktig att välja ut sina produkter ändå till kalendern, så jag tror att det kan funka. Det här är i alla fall Hydra Sheer Loose Setting Powder. Det är en full storlek. Det är ingen mindre än en jävla massa gram med den här. 12 gram! Vi kan pudra oss hela vägen till nästa års adventskalender. 4. Ja, gud alltså. Som sagt, jag var, titta på förra först, för att då ser ni liksom min gradvis kaoshumör, att nu är jag redan på toppen liksom. Skyhög. Jag har inte ens rört vinflaskan. Jag har druckit en cola idag. För typ 5 timmar sedan. Jag har en stor kräm. Okej. Christine S är ett märke som inte är hypat nog i Sverige kretsar. Christine S är ett hårvårdsmärke som är enormt populärt i till exempel USA, Storbritannien. Och de har kommit till Sverige, det är relativt nyligen, säg sista 2 åren kanske. Och det här är, just den här produkten är deras Air Dry Cream. Det är som en leave-in-balsam som hjälper till att föna håret snabbare, antifrizz och så vidare. Jag har testat den här är jättetrevlig. Och det bästa med Christine S är förpackningarna, innehållet och marknadsföringen i allting vad ett lyxmärke gör. Det är snyggt, det är elegant, det är så bra produkter till ett så billigt pris. Schampo och balsamen, typ såhär, jag vet inte, 129 kronor styck typ. Och det här är ju då en stylingprodukt givetvis. Och jag vet inte exakt vad den här kostar, men jävlar vad roligt, jag älskar Christine S. Vill definitivt testa mer. Jag vet att det har hänt lite grejer med distributionen i Sverige. Jag vet inte vem det är som kommer att ta över Christine S. Är det någon av er som vet, någon av mina kollegor, någon av mina företag som jag jobbar med, kanske Kix kan svara på det, vem den nya distributören är, så får ni jättegärna höra av mig. För att det betyder ju att deras gamla tyvärr inte går att få tag i, om jag har frågor och sånt. Ibland behöver man ha koll på märkena, men jag älskar Christine S, så det är jätteroligt tycker jag. Vi börjar liksom så jävla strong i den här kalendern, hörni. Jag har ändå högre förväntningar än förra. Filorgis. Åh, Filorgis Sleep and Peel, en av Filorgas bästa säljare. Vi brukar få baby små storlekar ifrån Filorga. Och det här är i alla fall en 15, eller? 15 ml, det är mer än godkänt för den vänskalender. Sleep and Peel, mycket trevlig. Lucka nummer 6. Ving, bara ving, bara bong. Vet du hur jag har slagit över helt, alltså jag älskar. Den matchar så jävla bra med min klänning. Vänskap. You did not! You did it! Ifrån MAC Cosmetics så har vi fått en full storlek av deras fucking Kix Plus Magic Radiance! Så här känner jag över saken, okej. Okay. Jag tror inte att jag har varit så här taggad när jag har öppnat några adventskalender hitåt i år. Det här är en full storlek, allihopa har väl någonsin hört talas om MAC Fix Plus. Och det här är MAC Fluxy, det är inte en flux, det är munskölj. Det här är MAC Fix Plus Magic Radiance, som alltså är en lystergivande Fix Plus. Alltså man blir glowy av den här. Den har liksom som ett litet oljelager i sig, så man måste skaka den, spruta den, där det är ljuvlig. Skaka, spruta, you guys know. Älskar! Och i full storlek, snälla. Nu Margareta, tar vi ett steg tillbaka. Andas. Och öppnar åttan, en enkel åtta. Det är två saker i den här. Jag älskar när det är två saker. Nej. Vi har två fullstorlekar ifrån fucking Anastasia Beverly Hills. Shoot me now. Jag vill typ inte öppna resten av den här kalendern, jag vill typ göra det själv i december. Shoot me now, vi har fått The OG brynvax, Anastasia Beverly Hills Brow Freeze i en fucking full storlek. Full
som, vi snackar 350 kronor fullstorlek. Same med Anastasia Lash Brag, det är alltså deras mascara, enormt populär, vi brukar få den i en mini. Och vi har fucking fått en lucka med två fullstorlekar, det är ett skämt. Vad är det här för kalender? Vad är det här? Jag vet inte ens vad jag ska säga, eller det vet jag ju obviously för jag säger en jävla massa saker, men jag försöker, jag hoppar över nummer 7. Jag blev så taggad att jag hoppar över nummer 7, jag går in till nummer 7 nu. Åh herregud, jag kissar fan ner mig. Nuxili Nuxili, ifrån lilla Nuxili Nuxili så har vi fått deras barn. Bli bli bli, det är i alla fall deras body oil balm, jag kan inte prata franska. Barn, bli bli, corpse fondant. Au, bla bla. Det, ah, det står på engelska också, jag kan väl läsa det då. Melting Honey Body Oil Balm. Och det här är alltså ett, det här är en trevlig produkt. Det är en ganska, ah, nuxprodukt och luktar så fucking gott. Blommor och bin. Honung alltså. Det är ett ganska tjockt kroppssmör. Very nice. Very exciting. Okej, okay, nu skärper du fan till dig gräs. Det är fullstorlek. Det här är Beauty Acts, som då alltså är Kicks egna smink- och hudvårdsmärke. Och det här är deras PHA och glycerin hydrating cream. Och den här ska ni se, den här ska jag definitivt behålla för min är slut sedan ett tag tillbaka. Det här är alltså, om ni ser konsistensen, kolla nu när jag öppnar det här locket, jag ska se om ni ser. Det är som en väldigt väldigt rik kräm som har så härliga ingredienser. Den här är underbar dagtid, nice kvällstid också, men den är underbar dagtid under solskydd och smink och så. Absolut fantastisk kräm. Och jag vet att det är många av mina bekanta influencers slash kreatörkompisar som absolut älskar hydrating cream från Beauty Act. And I also really like it, and I also really like full size products. It makes me very happy. Så det blir det, 10. Vi är bara på 10 hörni. Nej, nu får de fan ge sig. Nu får ni fan ge er Kicks. Nu ger ni er. Det här är Radiant Cream Color Stick i den lite mörkare champagnen. Krämsticken ifrån Beauty Act är det bästa Beauty Act har. Bronzer och rouge stick finns det också i den här. De är så fucking bra att jag vet inte, jag måste, nu börjar jag svära. Så känner jag för den här. It's amazing! Fuck it! Go buy this! Den här kommer sälja slut så jävla hårt hörni. Kickskalendern kommer bara säga... Så är det med. Lucka nummer 11. Dermacytic! Oh, jag pratade om dem i andra kalendrar. Jag älskar när Dermacytic kommer. För att Dermacytic är en av mina absoluta favoritmärken genom tiderna. Och det här är Actobiome, men den är inte för mig. Det är en multikräm som har både salicylic acid, glycolic acid, hjälper till med orenheter, om du har mycket akne, orenheter, knottrig näsa och så vidare. Supertrevligt, det är som en behandling liksom. Och de här storlekarna är på 15 ml om ni ser de här från Dermacytic. Och älskar den här storleken, 15 ml. Bra storlek för att testa. Precis som jag pratade om i Sleep and Peel, de här är lika stor, lika mycket innehåll liksom. 12. Nej, tung. Lord have mercy. Vi har fått en full storlek ögonskuggspalett ifrån Morphe. Det här är vintage, det här är vintage rose. Jag säger bara det, jag ska gå och beställa 3 av den här och tävla ut till varenda jävel på min Instagram. Jag ska köpa 103 000 och bara, alla ska ha en. Du ska ha en, du ska ha en, din mamma ska ha en, din syster ska ha en, din bror ska ha en. Hell, din pappa får också en, I don't even care anymore. Nej så, fuck yes, jag blir så glad. Fullstorlek morfipalett, jag tror att jag har vintage rose. Annars, it's a keep, for sure. Alltså det är inte ens något snack om saken. Nu vet inte jag var du var någonstans, var du här är det? Oj oj oj. Vi ska se om jag kan få den på plats bara. Den här kalendern kommer kollapsa om inte jag har något i den, det är därför jag stoppar tillbaka dem på rätt ställe. Jag vet att det alltid irriterar någon. Lucka nummer 13.
flair. Flair. Åh, dubbelpenselsynd. Okej, okay. Jag bara ogillar dubbelpenslar. Ni får ju två penslar i en. Men jag ogillar det bara för att jag har alla mina penslar stående så här. Med det sagt så är det här en jättebra pensel. Flair är mitt favoritborstmärke, punkt. Jag har jobbat tidigare med Flair enormt mycket. Det har inte blivit någonting i år, kanske någon gång i framtiden. Men jag absolut älskar Flair. Och det här är Foundation och Concealer Brushen 108. Och den här är så... Den är så bra. Den här är så... Penslarna från Flair är the best. The best. Och jag älskar hur jag har fått se det märket liksom växa fram hos Kix. Makes my heart... You know, 14, jag vill öppna den här 15, jag vet inte varför men jag får good vibes från den. 14, gärna. Oj, det är två, det är Kiehl's, det är bebis Kiehl's. För det första så är det Kiehl's relativt nya retinolserum. Extremt populärt bland alla, jag vet inte om hur mycket ni tittar på TikTok, men på TikTok så finns det en hel del amerikanska och brittiska dermatologer. Och de är jättestora, går jätteviralt och så. De använder bara typ så här, du vet, typ så här CeraVe, Cetaphil, du vet, så här väldigt basic, det är inget dåligt märke, men är det något de rekommenderar ofta så är det Kiehl's nya retinolserum. Vill ni börja med retinolet, tydligen det här är riktigt bra. Och sen har vi också fått en riktig gammal goding från Kiehl's som jag avgudar, och det är deras Ultra Facial Cream. Very nice, nu, jag känner bara good vibes ifrån den här. Jag känner bara... Jag får inga vibes. Jag vet inte. Continu, som är Kix egna hudvårdsmärke. Det här är deras Hyaluronic Acid Recovery Mask. Fuktgivande mask för håret, full storlek, supertrevlig, vet många som tycker om. Jag tror att jag har testat den när den släpptes, men jag vet faktiskt inte riktigt vad jag tyckte. Men de är, precis som alla Kix-märken, som är helt veganska, helt cruelty-fri, och den här är också gjord i Sverige. Which I really like. Full storlek, another hair product. Jag gillar också när det är såna här typer av produkter när det kommer till hår. Sånt som de flesta av oss använder i någon utformning, en typ av leave-in-produkt och en mask liksom. Det går också att testa, trots att man har, du vet, sitt favoritschampo och favoritbalsam, så kan man fortfarande testa de här produkterna, vilket jag verkligen tycker om. 16. Nalak. Ateli, oh! Wow! Det är en metallic glitter silver, och det är från Atelier Rouge. Som då också är Kix egna naglaxmärke som jättemånga tycker är jättebra om. Jag går ju på salong och fixar mina naglar, ser inte det på min tumme eller? Men jag har ju tidigare målat naglar väldigt mycket, plus att jag har små tånaglar på mina fötter som brukar få sig någon gång. Och det här är ett silver då som heter Million Dollar Dress. Och jävlar vilken fin färg. Wow, så gud, jag är helt till mig. 17, 18, 19 ligger bredvid varandra här. Ska vi se. Oj, vet du, det här är så mycket produkter framför mig att det är helt fullt på bordet. Är det här en full storlek? Det kan inte vara det. What? What? Okej, att det här är 15 millan. Förstår ni hur dyr den här är? Det här är det japanska märket Shiseido. Deras Ultimmune. Jag kan tyvärr inte använda den här för att jag är dunderallergisk mot något i den här. Jag har fått såna jävla reaktioner. Men det här måste vara en av världens mest sålda serum. Ni kommer känna igen den nu när ni ser den. Det är ett serumkoncentrat. Det här är som sagt 15 ml. Den kommer räcka er jävligt länge. Och det här är liksom typ, alltså den här är så dyr så jag vet inte ens. Jag har typ fått tappa typ andan. Very nice of you, very luxurious of you, Kix. Som sagt, lätt en av världens mest sålda serum. Alltså, by far, kanske världens mest sålda serum, eller? Eller är det Advanced Night Repair ifrån? Advanced Night Repair ifrån Estée Lauder kanske. Här är också en tub. Oh, vi har fått det från Skin Treat. Jag har pratat om Skin Treat tidigare idag i den andra videon. Det är väl ingen chock kanske. Jag behöver inte prata om vilken produkt det var, men Skin Treat var ju onekligen med i den andra kalendern, och Skin Treat ägs ju också då utav Kix. Och det här är deras body cream. Och jag sa det att jag tycker jättemycket om Skin Treat, men är det någonting som de gör extremt bra så är det kroppsvård. Och den här är så bra. Full storlek. Full storlek. 19, okej. Okay. Vi kan se fan ner mig idag, hörni.
Jag vill inte säga det sen att ni borde köpa båda kickskalendrar, men det finns fan en risk att ni måste köpa båda kickskalendrar, hörni. I'm just saying. Another tube. Oj, ifrån Kerastase, som är ett otroligt populärt hårvårdsmärke. Det här är en, kan inte så mycket om Kerastase. Är det här en leave-in-produkt också, eller? Ja, det är ett värmeskydd i alla fall. Är det ett kräm? Ja, det är nog en anti... Varför står det bara på svåra språk? Det här är ingen... Jo! Strengthens the feel of damaged brittle hair. Blow dry milk är det. Heat protection i den. Kan välja lite om Kerastase, men jag vet att det är ett märke som många av er brukar jubla om när den finns med. So I am going to be happy about it. Vi har 5 luckor kvar. 20, så har vi ytterligare en mascara. Det här är Lash Lifting Volumizing Mascara ifrån Lancôme. Och den här är supertrevlig. Det här är en av mina... Alltså jag tycker jättemycket om den här mascaran ifrån Lancôme. Den är jättebra, den släppte. Den är relativt ny från Lancôme kanske. Och den är relativt ny, menar jag, senaste 2 åren. Och jag gillar den här. Jag tycker den är nice. Jag har redan fått en fullstorlek mascara, men ärligt talat, mascara är en sån produkt jag gärna tar dubbla av. Ja, de flesta av oss går igenom ganska mycket mascara. Skulle jag gissa? 21. Är min energi slut nu för dånande allting? Här har vi en mini ifrån Sicily. Några minisar här i slutet nu. I don't like it. Det här är i alla fall Sicily's Mask Cream. Det är deras Black Rose Cream Mask. Den är jättepopulär. Otroligt dyr. Det här är 10 ml så att det är inte liksom världens pluttiplutt. De har bara minimal packaging. Och Sicily är ju pessdyrt. So we like that kind of luxury we do. 22. Också något litet här i. Ginseng. Ifrån Origins har vi fått deras Brightening Eye Cream. Och det här är den som är, den heter Cool numera. Men det här är alltså originalfärgen. Det här är också fullstorleken. Och det här är då, de har släppt fler färger nu om man vill ha en annan. Men det här är alltså den som brukade vara originalfärgen. Very nice, den är liksom lite uppljusande. Och väldigt härlig, otroligt härlig under smink också. 23! Som sagt, klockan är typ, jag spelar in den här, så klockan är 12. Kvart över 12 kanske. I den här så har vi, från Beauty Act, så har vi deras Precision Stylo Liner. Och den här har jag testat, tror jag, sedan Beauty Act släpptes. Det här är alltså deras flytande eyeliner i pennform. Så vitt jag minns så tyckte jag om den. Vill ni veta exakt, då blir att det här är en avgörande produkt. Då tycker jag definitivt att ni ska titta på den videon. Den finns på min kanal. Jag har, om ni söker bara på Beauty Act så kommer den upp. Fullstorlek sminkprodukt. Love it. Och så ska vi se om Kix återigen har lärt sig något bra. Sen gammalt, den bästa luckan ska vara lucka nummer 24. Och spontant hade jag tyckt att den här alternativt Magic Radiance ifrån MAC skulle vara 24. Men vi får se om de kan. De kan! De kan! Oh my god, det är så många som kommer bli så glada. Det finns video på Kylie Cosmetics och Kylie Skin på min YouTube-kanal. Det är inte mina favoritmärken, men för er skull så är jag jätteglad. Och jag är jätteglad att det är just den här produkten utav alla produkter. Det här är från Kylie Skin, det är en fullstorlek av deras Hydrating Face Mask. Och den är det någonting utav från märket som jag tycker om, så är det definitivt den här och kanske någon produkt till liksom. Supertrevligt, också i fullstorlek. Kylie är inte tvärbilligt. Och det är så himla roligt. Där känner jag verkligen att de lyckades med sista luckan. Min spontana tanke är att det är fruktansvärt många full-size produkter. Till skillnad mot andra kalendrar i den här prisklassen så tycker jag att den här är riktigt bra. Jag tycker dock att 999 kronors kalendern är... Den är lite billigare, som sagt 400 spänn billigare och är typ lika bra. Med det sagt så handlar det ju verkligen om vad man vill ha för någonting, men det är en sjukt trevlig mix. Och det här har Kix fuck. Fuck vilket bättre, eller mycket, mycket bättre jobb de har gjort än förra året. Så tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Så himla roligt. Om ni är sugna på att köpa kalendern, reklamlänk finns i min beskrivning. Glöm inte bort att kika in alla andra videor jag har på min kanal. Och glöm inte bort att tävla, för den här vill ni definitivt vinna. Okej, tjing tjing!